precis nyligen har vi sett Teltonika presentera de nya 5G-routrarna som kommer. Äntligen 5G-routrar från Teltonika. Det här är någonting som vi har väntat på ganska länge. Och man presenterar två stycken versioner. Den ena heter Root X50 och formfaktormässigt så är den ungefär som det här. Det här är en Root X14, men jag skulle säga att det är ungefär så här den ser ut. En rad antenner i toppen, nätverksportar på andra sidan, 5 stycken gigabitportar och en hastighet som man säger på upp till 3 gigabit per sekund. Det är ganska imponerande. Och skulle man då inte ha någon 5G-anslutning så kan den helt enkelt ta sig ner till LTE Cat 20, vilket är upp till 2 gigabit per sekund. Så ganska respektfulla prestanda. Så här såg det ut på scenen när Teltonika presenterade den här nyheten. Prismässigt så ligger den här strax under 6000 kronor och det är ett enormt kraftpaket, så jag tycker att det är väl värda pengar just nu. Man får tänka på att den här har en kraftfull processor, det är en industrirouter, den är gjord i aluminium och har bra värmeavledning, fungerar under väldigt tuffa förhållanden också. Jag tror det här kommer att vara en av höstens snackisar just inom Teltonika-sortimentet. Teltonika presenterade också en mindre gateway och nu har jag ingen riktigt liknande produkt, men det är ungefär den här formfaktorn skulle jag säga. Det är en i TRB-serien, just det här är en TRB-255 och den som Teltonika lanserat heter TRB-500. Och den här TRB-500 den har då en nätverksport på ena sidan och en USB-port, så den kan användas som ett virtuellt nätverk. Den här är då alltså en mindre typ av gateway. Den har fortfarande 4 stycken 4G-antenner. Teltonika har sagt under sin presentation ungefär 1 gigabit per sekund. Men så här såg det ut på scenen när Teltonika presenterade den här TRB-500. För mig är TRB-500 en kompakt och supersmart lösning just för mindre enheter där man vill ha framtidssäkerhet, man vill ha bra prestanda, och precis som med Root X50 så kan den här roama ner till både 4G och 3G-teknik. Så två stycken stora nyheter från Teltonika som börjar att lanseras redan under hösten 2022. Vi ska få hem de första enheterna under oktober månad. Så håll utkik på vår hemsida, där ser du alltid aktuellt lagersaldo. Och vill du förbeställa, då hör du av dig till oss. På www.induo.com hittar du kontaktuppgifterna, chatta med vår kundtjänst eller kasta dig på telefonen och ring 08 659 4300 för att säkra ditt exemplar av någon utav de här. Ha en fin dag! Tack för att du lyssnade. Ha det gott. Hej.